Idag tänkte jag visa den solhälsning som jag använder på mina klasser. Och om du har en yogamatta till hands så kan du följa med nu. Du börjar med att ställa oss upp. Du står långt fram på din yogamatta och står med fötterna höftbrett isär. Så börjar vi med att sträcka upp armarna upp mot himlen. Så sänker du dina axlar. Följ ihop händerna och titta på tummarna och böj dig bakåt. Och vi bugar för solen bort hela vägen ner. Kan ha böjda ben om du vill. Kan ni avslappna ner överkroppen. Sätt händerna någonstans på benen. Raka ben och titta upp här. Och gå halvvägs upp. Släpp ner igen. Sätt i händerna axelbrett isär och kliver stort tillbaka med fötterna så att du kommer till position hunden. Ifrån hunden sänker du ner dina knän. Lägger kroppstyngden långt fram mot dina händer. Bromsa på vägen ner och armbågarna går in till kroppen. Här kan vi göra ett litet ryggdyft. En liten kobra. Blicken kvar ner mot mattan. Då har vi gjort halva solhälsningen, så har vi samma väg tillbaks. Sänk ner. Hitta knäna och sen tårna. Upp till munnen. Titta upp mot dina händer och kliv fram. Stort kliv fram. Slappna av. Häng avslappnat ner här på överkroppen. Halvvägs upp. Titta upp lite framför dig. Sänk ner kroppen igen. Och cirkla med armarna ut på varsin sida. Kommer upp. Och vi andas in. Andas ut. Sänk din axlar. Andas in. Titta på tummarna och böj dig bakåt. Andas ut. Fäll fram. Andas in. Halvvägs upp. Andas ut. Kliva ut i hunden. Andas in. Du kan göra plankan på knä som vi gjorde nyss. Eller på tå. Andas ut. Andas in. Kommer upp en större kobra. Det här kan du andas ut. Krok i tårna. Komma till hunden. Andas in, kliv fram. Andas ut. Avslappna nu. Andas in. Andas ut. Och andas ut. Gör en gång till. Sänk axlarna, andas ut. Och du andas in. Fäll fram och utandning. Andas in. Andas ut. Andas in. Andas ut. Andas in. Andas ut. Andas in. Andas ut. Andas in.